Velkommen til pizzeria Domskala. Vi er Domskala. Vi gjør pizza helt fel. Og vi legger ikke på ekstra såsen og ekstra løk. Og sen ni får ikke den her lesken. Ni vil ha når ni tar pizza, for vi har ikke den utbud. Vi har lesk fra våran hemland. Och det är inte samma läsk som ni dricker i ert land. I ert land, ni dricker cola, Fanta och allt möjligt dricka. Allt möjligt ni dricker här. Och i vårt hemland, vi har vår läsk. Och så gör vi pizza på våran sätt. Och jag hoppas att ni inte har något emot det. Det är därför vi kallar vår pizzeria för pizzeria Domskalarna. Och vi har dagens meny och där man kan önska vilken pizza man vill smaka på från våran hemland då.